Vad kör på honom så snackar jag. Det är för mycket, vad som är för mycket då? Vad menar du? För mycket? Nej, men det blir ibland så blir det prövningar som man kanske inte har förväntat sig. Det blir sånt som man inte har kunnat förutsätta sig. Ja, men du är tuff, du har provat med. Du här klarar du lätt, Katina. Ja, det är lätt match. Det, i alla fall så vet jag att det kommer en morgondag som är bättre. Jaha, bara ska gå iväg. Ska. Nej, detta blir en väldigt konstig intervju. Nu blir jag helt ställd här. Men jag har i alla fall fint besök idag. Du känner, Katina, det här du prövar idag är ingenting för vad du har gått igenom. Nej, det är inget, det här mycket lätt. Det här är inget på. Det tar lätt, det tar mycket. För ingenting för det där. Nej, det har du lätt. Tänk dig en gång du låg ute i tältet på vintern. Ja, ha? Och de gångerna som jag var inne på mojen och sov där. Ja, det var mycket värre. Ja. Ja, men det har du rätt i. Men det här ibland så blir det här världsliga tar över lite grann, va? Men har lätt för att glömma bort vad bra han har till egentligen. Ja, nu har du det fint. Har inget problem. Du har kanske få gått nu. Jag har du pent i vänner i hela världen nu. Ja, du är vän med hela världen nu. Ja. Du är välkommen tillbaka till Arvika. Ja, jag känner mig älskad, det gör jag. Ja. Verkligen. Men vi får vänta att du ska hålla en tal för ungdomen. Till ungdomen men, på skolan. Vet, ja, men det fick jag ju. Jag fick ju skaka hand med Jan Hermansson, kommunalchefen. Oj, oj. I förrgår där. Ja, det ser du. Och jag bara tog mot henne och så fick jag gå och ta honom i hand. Och han höll honom med ända till samtalet var över. Oj. Och så fick jag tacka honom för att han var den goda människan. Ja, det är sant. Som fortfarande var kvar i missbruka. Ja. Och tårar kom i hans ögon och mina bara rasade. Det var så glimt. Och det sista han säger till mig så vänder han sig om och så säger han, du ska veta en sak Katrin, det här gjorde min dag. Mm. Och det var så stort, för det är stort vittnesbörd att han fick tillbaka, för att han, när han visade mig uppmärksamheten så fick jag känna mig värdig. Jag kunde ju resa på mig, gå rak i ryggen, och det kanske var det som fick mig att överleva den dagen, jag vet inte. Är länge sedan det? Det var på slutet, men han var alltid sån emot mig, men på slutet så var det så visig sådär. Min egna vill ju knappt. Mm. Ja, nej, ursäkta mig. Det var ingen höjdare. Ja, men du har alltid varit ett gott människa. Alltid har du varit det. Ja, jag tror att... Ja, aldrig gjort någon förträd någon ond. Det vet jag. Jag har känt dig i 30 år, det vet jag. Ja, du har ju det. Du har känt mig länge sedan. Så. Jag har känt dig allån. Du är alltid välkommen. Men till sommaren, till augusti, september, så ska vi se om vi kan fixa. Du kan hålla föredrag på skolungdom, hvis du vill. Ja, jag skulle vilja det. Ja, jag ska fixa sånt. Jag tycker om att kunna tala om det som har gått igenom och hur det är och var i det. Som... För det är inte, de hyr in folk som kan få det, men du kan ju det här, så kan liksom, du ta jobben. Kan du resa över hela Sverige och hålla föredrag? Mm. För exempel. Hvis du vill då. Ska vi se det, Katrin? Ja, vi säger så. Tack. Det blir bra. Tack.